Ja, halvete. Ja, vet på vi är så uppe. Hello. Welcome to you, Stolen Ferrilla. Jag inled nu. Du som har stått och bank. Nu står vi vid fel. Ja, men du ska låna hans bil idag. Ja, här är min nya bil. Inga problem. Ni ska byta bil, by the way, Johan. Ja. I helgen, ni byter bil. Ja, jag vill det. Ja. Ja, men det är bra. Johan kör en blå bil idag. Vettmark vill med, byta med mig. Det förstår jag. Ja, vad håller han på med? Han har otur. Vet han lyft upp? Ja, Idag? han gjorde det igår direkt när han kom. Ja. Då har de lyft den hemma innan. Ja. Det här är Kevin Brunberg. Det är jag. Vi är mitt ute i skogen. Ja. Norrland! Nej, vi är inte i Norrland. Vi är fortfarande i Värmland. Nej. Vad fan är vi då? Vi är i... Ja... Det vart det jobbigt. Hälsingland kanske? Eller? Ja, vi är långt upp i alla fall. Nej, jag vet inte. Nästan uppe vid Sundsvall. Ja. Och vad gör vi här? Vi ska åka lite bil. Ja, Vi ska sladda lite bilen. sladda bilen. Nej, vi är ju som sagt på Färilla. Deltävling 2 i STC. Kom upp igår. Resan gick gött. Jävla trälig väg bara. Ja, det var det. Men ja. Vi kommer upp i alla fall. Redo, besiktat och klara. Ut och slakta däck om en stund. Vi ser hur det här går. Banan är ju en... Det är typ som Skara fast lite större. Och... Vissa delar är omvända. Ja, lite läskigare murar och lite så. Ja, det är lite dubbel-trippel hastighet kanske också. Ja, det kommer gå mycket fortare. Mm. Och det, ja, nej, det blir nog fränt blir det nog, men Ja. vi får väl se om man är hel efter helgen. Det, ja. Ja. Det blir en ny kaross efter helgen. Jag ska- Ja. Inte bara en ny motor utan en kaross. Ja. Ja, nej, men jag vet inte vad man ska säga. Fan, här kommer Kevin, bankar på dörren hela morgonen. Brad, vi ska filma för helvete. Och sen nu när han väl vill prata, då vart han tyst. Ja. Nej, fan trött. Men Ja, jo, det är vi alla faktiskt. Helvete vad trötta vi är. än en gång får jag väl tacka min pappa och PMM och Max för att vi är här. Ja, För det... ni har kämpat. Ja, jag trodde inte det. Men ja, jag hoppas ju bara att det går. Jag menar, en vecka sen så var det ju tomt i motorutrymmet. Ja, det- Eller några dagar sedan, typ. Men det är livet som drifter. Ja, tyvärr är det ju det. Och jävla kul att Lord fick igång sin med. Ja, Bromsade igår och gick gött. det var lite så här ett tag. Vi bara mappade den liksom bara. Det var väldigt lite hästar. Sen insåg vi efter ett tag att, eller tog ju bort downpipen, vet du. Så hittade mappan bara, ska den där spolen eller vad det var sitta löst. Ja. Sen var problemet löst. Så enkelt var det. Ja. Nej, så det är kul. Så vi hoppas helgen är så att det är små grejer men det är lättlöst. Nej, vi hoppas på att helgen är ingenting. Det är bara att köra. Ja, Jag kan jo. inte hålla på med. Det är ju Fan. bättre faktiskt. Nu får du fan ta och gå. Ja. Det har strulat hela året än så länge. Så det... Den här gången får den funka tycker jag. Ja. Är det några planer på någon ny motor? Ja. Det är många som frågar. Ja, det kommer bli en ny motor. Ja. Vi kommer gå ifrån V230. Ja. Nu har jag sagt officiellt. Det känns som ett smart val vad faktiskt. Det kommer jag inte säga. Men ja. Men det var ju lite så här, i början var det liksom udda, det var häftigt. Det var Men inte... det är ju fortfarande udda. Man Men det är sticker det ju. ut och, alltså, det Speciellt är ju, i tävlingssammanhang. Jo, och det är ju ändå liksom... Man är själv om att åka med och det är lite därför man har hängt kvar. Och, Ja. men jag måste fan tyvärr börja tänka lite på mig själv. Och, Ja, det är ju... man är lite frustrerad när man åker och man känner att han fan orkar inte eller problem eller vad fan det nu än är. Så det... Nej, något större måste vi ha så Mm. det blir det nog. Ja, för nu ligger det ju lite pengar i växellåda och koppling och grejer och det... Ja. Ja, sånt åker man ju tyvärr på att byta då. Nu byter man åt. Lådan. Nej, alltså byta Kopplingen. halva lådan. Okej. Ja. Måste byta svit och grej. Ja, just det. Kopplingen Ja. blir ny. Men... Det blir bra. Då gör vi så här att... Vi hoppar över till första träningen tycker jag. Så
Ja, eller förarmöte kanske jag hänger med på. Ja, just det. Så nu drar jag tillbaka till det. Hoppa ut förarmöte. Där borta. Så återigen hörni. PMM, Peters motor och mekaniska. Han är duktig. Ja, så passar han på att göra det var det jävligt förvånande. Ja, men han är ju sån med att han ser han något så löser han det. Han lämnar inte ifrån sig något som är lite halvt. Nej. Utan det ska vara 100% för hans namn han sätter på Måste hela telefonen komma? Nu börjar Linus igen. Vad ska du Kevin? Hämta färg. Färg? Dra lite med Det är svårt att se den här texten när Ja. Fan, du är en jävel på sprutar du. Han har gjort det förr väl? Jo. Det kan jag ana att han har gjort. Det har jag alltså hört. Kan det där med att sprätta? Ja. Jo, det har man alltså hört. Det gick från att vara barntillåtet till något annat. Gud vad dåligt det varit på det hjulet. Du får spraya mera. Ja, jag får hålla i alltså. Det där hjulet håller inte jättelänge. Märkfärgen är lite annorlunda. Ja, de där ska ju inte köra med. Det är det vi målar på. Nu kommer Kevin. Andra träningspasset. Han kör 2 rundor. Jag fotade det. Kör vi träningsrunda 2 på det här. Ja, det är svårkört. Ska snacka med Kevin snart.
Det är bra Kevin, det är bra. Runda 2. Ja, det är svårkört. Vi ska gå bort och snacka med Kevin nu och se vad han tycker. Ja, träningspass 1 klarat. Ja, Hur kändes det då? Det känns som effekten inte riktigt finns, va? det gör det. Eller? Man får igång. Man får inte igång. Har ni hittat någonting nu under... Ja, vi åker en bit på 30. Nej, Ja, jo, men... för mycket fäste. Nej, vi har försökt ta bort all fäste, men lik förbannat så bettar det så in i helvete. Det ska inte kunna betta så mycket som det gör. Nej, du har fan mycket grepp. Ja, dämparna är på hårdast, 2 kilo kalltryck i hjulen och gatdäck och ändå så bara... Ja. Fattar det inte. Kan det vara att den inte har blivit mappad nu i motorbytet, eller? Nej, det är för mycket grepp. Mm. För liten botten. Nej, det är... Men om vi säger så här då. Hur känns banan överlag då? Den är nog rätt bra, tror jag. Mm. Det är problem då för mig. Ja. Jag vet inte. Jag hoppas... Kör och så får vi se. Rycka VG:n och bara gasa, eller? Köra en Mantorp igen. Nej, det blir nog bra. Det tror jag. Jag får växla mycket. Jag har ju en låda till det nu så. Ja, men jag menar det. Det är väl det som kan få växla mycket. Och du kör fortfarande med kopplingen så. Det är ju inte mappat igen, va? Nej. Nej. Mm. Nej, så vi får väl se. Nej, det är bara att köra på då. Ja, men. Mm. Har du käkat? Ja. Det är bra. Det behövs. Ja. Då kör vi. Gör vi. Så Kevin leda. Kommer Kevin här mot en av Johansson-bröderna. Bra Kevin. Bra. Full gas bara. Nu ska Kevin följa Felix Lindvall nu. Det här blir kul.
något som strular kanske. Oj. Nu är Lindvall också på att köra bort sig ordentligt. V230 live! Ja, nu är det kval. Vi har tagit det lugnt, käkat lite, fixat, donat. Kevin och Lord har fått vara i fred lite. Eftersom att det här är samma klipp som kommer in på både Kevin och Lords video då. Därför sa jag båda namnen här. Nej, men vi har tagit det lugnt lite. De har fått vara utan kameran lite. Det behövs ibland. Det kan bli för mycket kamera också. Så nu blir det kval. Och ja, vad ni såg på Lords senaste repor så gick det jävligt bra. Vad ni har sett på Kevins senaste repor så har det börjat gå mycket bättre också. Det här blir kul. Skitspännande. Helvete vad nära lådan var det. Med ganska fort, han har hittat bra flyt. Nu är det Kevins tur här. Han ska göra sin första kvalrepa. Han står där borta och väntar på att bli vägsläpp. Schysst mot Ol. Se våra 3 bedömare där borta står och gör sig redo med sina papper. Bedömarna blir alltid oroliga när jag tittar på dem. De tror man ska prata med dem. De är lite mikrofonskygga de där 3. Eller 2 av 3. Jag har inte bekräftat den 3:e, men 2 vet jag är mikrofonskygg. Men jag tror vi låter dem vara än så länge. Också en jättehäftig kille som är här och flyger en liksom sån här race-drönare som ni kommer att se följa efter bilarna, som filmar med den. Jag fick chansen att provåka med han tidigare, han hade så extra par glasögon så man fick se hur det såg ut när han körde den där drönaren. Riktigt, riktigt häftigt när han följer bilarna och filmar jättenära, det blir riktigt coola vinklar. Han kommer första gången, han kommer kurva så här. Han ställer sig upp så här, kommer väck. Ja, det ser ut som att vi är redo. Ja, där har vi alltså första bilen ut nu här för kvalet. Här på Färda Raceway, STC Live Tour. Runda 2. Av Kevin Broberg och hela vägen.
Snyggt, Kevin. Där, Kevin Brunberg. Snyggt. Inte många misstag. Det är som sagt, många förare kör ju en väldigt lugn och Ja, det är fin en bra första repa, repa, så de vet att de har Snyggt poängen gjort. på tavlan innan de börjar ladda på lite mer. Nu är det Kevins andra kvalrunda. Nu ska vi se. Hans första runda var jävligt bra, så nu tror jag han kommer gå all in och bara kötta Alltså oss. från nästa bil ut nu på Kevin Brunberg. Backar in i bilen där. Ja, fartmeter för att glida på det hela vägen. Det är bara att börja om efter rullningen. Ja, vad tråkigt det är när det händer. Skitsamma, han har en bra första repa. Ja, där har vi alltså första bilen ut nu här för kvalet. Här på Färila Raceway, STC Live och Tur. Rundan 2. Alltså Kevin Brunberg och hela vägen ut. Spännande, vi ska mätas mot det. Kör vi eller? Ja, vi kör. Kör vi nu? Ja, vi kör. Linus står och babblar, jävla... Ja. Han är gift. Han får inte säga så. Gift? Förlovad, sen gift och sen barn. Nej, idag har vi kört bil. Alltså, Ja, visst, i Färila här. STC2, det vet ni ju redan. ja, en Volvo. Ja. Dagen började åt helvete. Jag hade på tok för mycket grepp. Han orkade ingenting. Det är liksom... Jag var nära på att ge upp. För alltså, det gick inte att sparka igång den. Det var lugnt helvete att göra det. Sen... Nu kommer jag med lite. Men vi började att experimentera lite. Eller experimentera, det är ju fel ord. Men jag började acceptera att det är en ny motor jag har i. Den är inte exakt likadan som den jag hade. Nej. Det är en bana som aldrig har kört på. Det är varierande grepp, eller betong mestadels. Det har bettat som fan. Det är guppigt. Ja, guppigt är det med, men det har, ja. Men du har inte påverkat så mycket av det, tycker jag. Nej, men jag lärde ju mig då att det är nu jag måste börja att använda min växellåda som jag investerade i. För Ja. det funkar inte det. Så ja, växellådan har gått varm idag. 3an, initiering, första höger gick jag in på 2an. I hårnålen gick jag ner på 1an. Skickade direkt på 2an igen och sen 3an och sen utgången 4. Så jag har fått växla som satan, men det är det som har gjort att jag faktiskt hittade en linje, att det gick jävligt gott. Mm. Och nu har jag varit ute och kvalat. Jag var första bil ut, satte en okej repa, 76 poäng första. Var helt nöjd, jag låg typ delat 4 eller någonting efter första. Och andra var jag riktigt taggad, så jag tänkte nu, det jag behövde mer, det var mer vinkel i andra. Ja, Och det gjorde jag ju, initieringen och sen första zonen, där hade jag jävligt mycket vinkel och det gick bra. Däremot sen nere i hårnålen så jag var så jävla ivrig, så jag gick ner på 1an och så gick jag upp på 2an direkt och så skickade 3an lite för snabbt, så han orkade tyvärr inte, så då fick jag snabbt växla ner till 2an igen och sen upp på 3an och ja, jag körde bort mig lite, så det var bara 50 poäng eller något, 53 eller något. Men vi är med i, jag tror vi är kval 13 eller kval 12. så pass alltså. Ja, så det är kul. Ja. Sen fick du ju lite nyheter nyss om någon grej du ska testa efter tävlingen här. Ja, Boe på TXR, sponsor, han gav mig lite tips och tricks om bakvagnen och inställningar och hur jag ska ställa det. För det, ja, det är också en grej att min bil ska inte gå så fort som man har gjort idag. För jag åker på vanliga gatdäck. Jag åker 2 kilo i kalltryck. Plus att fjädringen är ställd max. Så det ska vara som att åka på is egentligen. För det är liksom... Ja, det ska inte finnas grepp, men lik förbannat så går det så jävla fort. Det är en Volvo. Ja, Vi kör men på det. någonting är liksom, vad fan, men nu fick jag höra varför. Så nu kan man börja labba lite där. Ja. Så, nej, men jag är fan nöjd alltså.
vi är med och tävlar imorgon och publiken gillar det och många har kommit fram och sagt att jag har kört jävligt bra. Så Det är kul. det är kul faktiskt. Det är riktigt kul att motorn går. Eftersom man är nybyggd och det är en jävla folkrace-motor. Men folkrace håller oftast. Nej, men jag är jävligt tacksam och nöjd. Fan, nu är det kul igen. Förut var jag lätt uppgiven för det gick inte. Nu går det bra. Imorgon blir det träning, topp 32, autografskrivning. Topp 16. Topp 16 innan eller efter autografen? Nej, först är det förarpresentation och sen är det topp 32 och sen är det autografskrivning, sen är det topp 16. Och sen vidare. Och sen ska jag köra topp 8 tänkte jag och så ska jag köra topp 4 tänkte jag. Och sen möter du Lord i finalen om listan är rätt skriven. Jag köra finalen med. Ja. Tänkte jag liksom. Så vi får lära se. Precis. Imorgon sparar vi inte på någonting. Det är en sak som är säker. Nej, med tanke på hur ni har kämpat för att komma hit så är det fan inte något att spara på nu. För... Nej. Just det här ska jag absolut inte säga idag egentligen. Men jag har inte en endaste jävla repa i bilen. Nej, Ingenting. Inte en enda repa efter idag. du är en av få som inte har. Det är helt sjukt för jag har kört attack. Ja. Men nej, jag är imponerad själv faktiskt. Det är bra. Vi kan kolla här. Ja. Lord har en repa, men det var Ja, det tyvärr... kvittar. Man kan nog kolla på alla bilar här så har de repor och trasiga grejer. Din bil är utställningsskick varje tävling. Ja. Elmia, Antingen så har ni jag vet att blivit ni ska ha jävligt bra tävling. på att köra eller så har jag blivit, eller så kör jag som mormor, jag vet inte vad. Nej, men nu får ju Elmia ta in det till nästa år liksom, som driftbil. I STC-monten tycker jag. Nej. Nej, men det är bra. Nej, men vi säger så länge. Ja, tycker jag. Så swishar vi iväg till imorgon. Ja, så här då. Här då. Nu ska vi mecka bil, men det får ni se i Lords video. Här har ni till där ute. Ett nytt tips på att rulla däck. Det går lite halv, så där bra va? Professionell däckrullare. Nu kommer Kevin på sin första träningsrepa på tävlingsdagen. Tjena Johan. Vi stannar där. Fan vad det går. Går det bra Kevin? Va? Går det bra? Nej. Är det strul med motorn eller? Det är tryckslangar och grejer. Ja, okej. Fan, du såg ut att ha mer grepp idag. Jag hade ju inget halvtryck. Jaha, okej. Ja, då är det inte så konstigt, nej. Gäsa! Jag hade lite vanligt hemma där. Det ändrar ju så jävla lite.
Nu kommer Kevin. I sin... Det här fallet flaggan. Då kommer vi alltså se Kevin Brudberg i lead och Simon Andersson i skräck. Kevin Brudberg väldigt snabb på den här banan. Brudberg hjälper fina utläggningar och Bra Kevin, snyggt kört. Snyggt kört. Nu ska Kevin chasea Simon här. Nu jävlar. Ja, där uppe vägen alltså Simon Andersson i lead och Kevin Brudberg i chase. Skarp betonning här från början. Ja, tappar lite grann. De står alla tre fokuserat och koncentrerat och tittar på replayen för att se en gång vad som hände. För att kunna styrka deras beslut. Så även fast vi är taggade på att veta så tror jag nog att de bägge förarna som sitter i bilen är ännu mer nyfikna på att veta om det här som har gått vidare. Men de får glatt sitta och vänta medan bedömarna överlägger. Det är alltså SM Drifting vi ser här, SDC. På Sparrow Raceway deltävling 2. Sponsrat av Motul. Ja, det ser ut som att det bedömarna kom fram till att vi kör nu är det som kallas för en one more time. Det är att de kommer köra om batten i sin helhet igen. Först då kommer stor däcksponsor, det är det man ska föredra. Men det är inte Nu kommer Kevin och Simon här. Kevin ska köra alltså Kevin one more time mot Simon igen. Följd av Simon Andersson. Och där är de på väg. Så de får köra om battlen till bedömarna. Det är snyggt kört Kevin. Nu ska Kevin köra chase. Alltså de är platser, det är Simon Andersson som kommer ut först. Följd av Kevin Brudberg. Så jävla snyggt kört. Fan vad grymt. Hade inte kanske riktigt, men tar sig vidare. Se bedömarna håller på att överlägga. Vad tror ni som tittar? Vem tog den? Jag vill ju att Kevin tar det. Se vart flaggan faller. Det var Kevin Brudberg som gick vidare. Yes! Och Fan nu vad har gott. alltså sett den sista väten för topp 32. Det betyder då Johan är också glad. att vi kommer ha en paus här på ungefär en timme. Fan vad Om grymt. 30 minuter kommer autografsättningen sätta igång. Borta vid Vårlådan där borta. Ni kommer att se där borden är. Alla förare kommer att titta, så de är jätteglada. Vi måste kolla styrkärvor. Kevin, är du glad? Jävla mycket max så vi måste kolla för det. Han biner så gud i förbannat nu och vibrerar något satan. Kevin, Ja, du är glad eller? ja, det var kul. Fan vad bra det gick. Nu verkar det som att det börjar släppa lite här. Ja, på gatan. Ja, precis. Ja, det kokar ju nästan. Oj. Men det trodde jag fan. Ja, det var riktigt snyggt kört. Det var nog rätt. Det var tajt i andra rundan med, men du var bättre. Det är snyggt. Fan vad bra det går när det funkar alltså. Helvete. Ja, det är kul som fan. Nu ska Kevins mekaniker ha lite mekjobb här. Jag har tydligen läckt lite. Bra istället.
Så stor turbo. Ja, dessutom en jättestor turbo. När det väl kommer igång då laddar det på. Ja, det gör ju det. Nej, Vad dog den? Seriöst? fan hände nu då? Dog streamen innan rundan var slut? Sista lidrepan så står jag med muren till att kolla, men det fick vi slut med. Alltså jävla nervös, det var som din morsa. Var du det? Ja men så här nära muren låg det ju för fan hela publikkurvan runt. Ja, det räcker väl. Inte en repa. Brövåret får vi så här. Alltså du och ditt grinder. Och så Kevin kör en träningsrep här i den här regnat. Som ni ser, det är fuktigt på banan. Det ser ut som att det är bra mycket mer fäste på första delen av banan än andra. De kom in här i rundningen. Här verkar det vara väldigt halt in mot muren. Måste man ha tungan rätt i mun så man inte har för mycket ladd. Vi ser Kevin köra sin topp 16 mot Johan Andersson tror jag heter. Också. Ja, i alla fall. Nu jävlar kör vi. Kom igen nu Kevin. Ja, nästa som går ut nu vi kommer att se kommer vara Johan Andersson och Kevin Brunberg. De har stått länge och väntat på att köra nu så de är nog mycket taggade på att komma iväg och köra sin repa. Nu jävlar kör vi. Banan är Kom igen nu Kevin. till största del helt upptorkad nu. Bra tecken på att det är torrt på banan är inte bara farten i bilarna finns det utan också däckröken kommer ju. Se om de är på väg ut här. Ja, där kommer de alltså. Nej. Bara Johan Andersson i bil och Kevin Brunberg i tjej. Alla ska hjälpas åt. Så är det här i repningen. Vi ska kolla vad som har hänt. Vad har hänt? Nej. Ah. Färdig en 50 B25 för 55 000. Nu är den som saknas var smida kollen. När slut? Ge nu. Jävla fan. Lord, du har ju varit med om mycket ras och grejer. Vad var det som har gått av? Nej, det låter V-partiet bara skramlar ju. Ja. Är det veven kanske har gått av? Slår i generatorn.
Sätt inte på sprutor. Ja. Det snurrar. Han driver. Jävligt synd. Ja. Helt fel tillfälle man. Ja, han körde in. Ja. Han har ju bara rinna i landet. Han har det blir så här värd att blåsa. Han säger inget. Det var inte roligt. Vi ser aldrig ner i hålen där. Kaputt. Det är det. Oj. Trean har rasat. Gud vad skoj! Bryter upp. Oj. Någon får sponsra med en ny motor nu tycker jag. Han orkar inte, vad fan. Han har ju fått sig en käfting runt upp. Släng inte. Det måste ha gått 5 minuter nu. Många 5 minuter. Han får ju mer till som att... Han behöver inte vara ute förrän till hans runda är i topp 8. Det är därför Herman plockar delar nu från sin bil igen. Ja, De ska ju byta över igen. Någonting i framvagnen tror jag. Då behöver vi alltså en trean. Frågan om det är ventilhattsjäveln som har gick med krockat. Ja. Det kan ju vara lashcancer. Ja. Mr Brunberg. Hello, that's me. Ja, Yeah. det slutar inte som du ville, tror jag. Tyvärr motorras igen. Vi har ju kört här idag. Gick ut på 32 och mötte Simon Andersson. Ja, Vart en one more time. Och sen gjorde jag väl en jävligt god både liv och chase på honom, så jag gick vidare.
Allt kändes bra liksom. Sen skulle vi ut och köra 12-16 och där mötte jag herr Andersson här borta, en 936. Ja, den står bakom där någonstans. Ja. Nej, och då jag värmde upp däck och det var ju inga bekymmer liksom. Nej. Och sen stod vi på starten och då skulle vi gå iväg. Och precis när jag klev av kopplingen så small det till, så bara skrapade och skramlade och det rök som fan. Ja, på den stiften och tredje stiftet på i sönderslaget och så tog vi där ventilkopan. Kammen hade fått stryk och en ventil hade gått sönder. Nej, fy fan. Motorn är låst. Kommer bara ett halvvarv så antagligen har jag kommit och kanske startat, jag vet inte. Men ja, klocket är väl antagligen rätt dåligt. Vi får se vad som händer man då. Ja, nu får vi se. Ja, jag kan varken säga bu eller bä. Nu kan man typ säga att är det någon som vill sponsra med en motor så är de mer än välkomna alltså. Ja. Nej, det är tungt faktiskt. Ja, det här är inte kul. Nej. Jag förstår. Kämpat som fan och sen så händer det här liksom. Nej, och det gick ju bra med. Ja, det är ju det. Så det har gått gött. Sen får man Ja. dra sig igen. Nej, det suger skitmycket. Ja, det gör det. Men jag är nöjd ändå med helgen och Ja. evigt tacksam för alla som har varit med och hjälpt till och stoppat och allting. För det är bara att rädda att vi måste göra resan ännu en gång. Ja, Men. det är bara kämpa och återkomma. Ja, tack alla som har skrivit och stöttat och kommenterat och grejer. Det är skitkul. Ni kan följa mig här då. Kevin Brunberg, Instagram, så får ni vara med och se. När vi stressskruvar. Ja, nej men då syns vi när vi tar någon garageepisod. Ja, vi tar en garageepisod och får se hur tankarna går där. Ja, När allt har lugnat sig liksom. det blir kanon. Ja, hej! Hej hej!